Sigrid Bergåkra som är med i årets bondesökerfru, kämpar med en dold sjukdom. För dressyrproffset kom symptomen pangbom, förklarar hon för reumatikerlinjen. Sjukdomen bröt ut när Sigrid körde på i 110 knyck och hade ett eget företag, försökte räcka till för sina tre döttrar, tävlade för mycket och red 7-10 hästar om dagen. Hon berättar också för reumatikerkliniklinjen att hon hade turen att få akut hjälp med kortison och cellgift. Utan hjälpen hade jag kanske inte levt idag eftersom svullnaden spridit sig till lungan, säger hon. Länge hade Sigrid svårt att acceptera, ens för sig själv, att hon hade en sjukdom. Men nu berättar hon om sjukdomen för att hjälpa andra. Jag tror jag har mer förståelse numera för att det här kan hjälpa andra i vardagsmotivationen när jag väljer att berätta om min sjukdom.